สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะผมดีใจมากเลยนะคะได้เป็นวิทยากรพิเศษค่ะทุกคนคะเป็นวิทยากรที่จะทำกับข้าวไทยนะคะทุกคนคะวันนี้เนาะซึ่งเมนูพิเศษที่ผมจะทำวันนี้นะคะนั่นก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนะคะนั่นก็คือ mango and sticky rice นะคะแล้วก็มีเมนูอื่นๆนะคะเช่นป่อเปี๊ยะนะคะมีป่อเปี๊ยะทอดเนาะมีผัดไทยนะคะแล้วก็มีที่สำคัญอีกอันนึงนะคะก็คือลาบแบบอีสานบ้านเรานะคะและผมก็เตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วนะคะแล้วที่นี่นะคะก็คือโรงเรียนสอนทำอาหารนั่นเองนะคะทุกคนคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องครัวนะคะหรือว่าห้องเรียนของเราวันนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวจะให้ดูไปรอบๆก่อนนะคะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าในส่วนนี้นะคะมีอะไรบ้างที่วันนี้เราได้เตรียมมาแล้วก็เราจะทำอะไรกันบ้างนะคะส่วนตรงนี้นะคะผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์แล้วก็ข้าวของที่เราจะต้องใช้ในการปรุงอาหารหรือว่าทำอาหารไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วผมก็จะแบ่งเป็นกรุ๊ปๆนะคะเดี๋ยวจะมีอธิบายต่อเพิ่มนะคะแต่อันนี้ก็คือให้ดูบรรยากาศภายในห้องเรียนหรือว่าห้องครัวที่เราจะเรียนทำอาหารวันนี้นะคะมีอุปกรณ์ครบครันมากนะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแต่ว่าซึ่งวันนี้นะคะปุ๋มก็ขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะคะว่าต้องสอนนักเรียนแบบว่าอาจจะทุลักทุเลหน่อยนะคะแล้วก็ไม่ได้แบบว่าเป็นเชฟมาจากไหนนะคะแต่ว่าก็สามารถทำอาหารแล้วก็สามารถสอนหรือว่าถ่ายทอดวิชาการทำอาหารไทยให้กับฝรั่งได้แค่นั้นเองนะคะขอออกตัวไว้ก่อนเลยเนาะก็ขั้นตอนแล้วก็วิธีการเนี่ยก็ได้แจกให้นักเรียนเป็นแบบเป็นชีทนะคะเพื่อที่เขาจะสามารถทำตามรีเซปหรือว่าทำตามวิธีการทำอาหารต่างๆแล้วก็ได้เขียนส่วนประกอบหรือว่าวัตถุดิบที่สามารถใช้ในการทำอาหารแต่ละชนิดของเราไว้นะคะซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวปุ๋มจะอธิบายต่อนะคะว่าเราจะทำรายการอะไรบ้างนะคะคุณคะมาดูแล้วก็มาลุ้นไปกับปุ๋มนะคะว่าจะออกหัวออกก้อยนะคะทุกคนซึ่งจริงๆอยากจะบอกงี้ค่ะกรุ๊ปนี้นะคะเป็นกรุ๊ปสอนพิเศษนะคะทุกคนมีทั้งหมดประมาณ12ท่านนะคะแล้วก็เป็นผู้ชายล้วนหมดเลยนะคะมีผู้หญิงคนเดียวก็คือวิทยากรพิเศษก็คือปุ๋มนั่นเองค่ะเดี๋ยวยังไงนะคะวันนี้มาลุ้นแล้วก็มาชมกับปุ๋มด้วยนะคะว่ามันจะเป็นแบบไหนซึ่งคนที่สอนนะคะก็จะเป็นคนสวีดิชทั้งหมดนะคะก็คือเป็นคนสวีเดนทั้งหมดนั่นเองนะคะแล้วก็มีคนไทยคนเดียวก็คือปุ้มเองนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะลุ้นไปนะคะว่าจะเป็นแบบไหนนะคะเขาจะฟังปุ้มรู้เรื่องหรือเปล่านะคะทุกคน ไปค่ะตื่นเต้นค่ะทุกคนค่ะแล้วก็จะแนะนำนะคะอันนี้ก็คือเสื้อผ้าที่เราจะต้องใส่เนาะตอนที่เราทำกับข้าวนะคะทุกคนค่ะเนาะแล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นพวกหน้ากระดงหน้ากระดานนะคะเป็นไวท์บอร์ดเนาะเป็นไวท์บอร์ดไว้เขียนต่างๆนะคะรายการอาหารนู่นนั่นนี่นะคะแล้วก็จะมีพวกตู้ยงตู้เย็นนะคะทุกคนมีตู้เย็นเนาะมีตู้เย็นใส่กับคงกับข้าวแล้วก็อาหารของเรานะคะมีเตาอบมีไฟเตาไฟที่เราจะใช้นะคะมีที่ล้างจานเรียบร้อยหมดเลยทุกอย่างนะคะแล้วก็เพียงแค่เราต้องเตรียมพวกเครื่องปรุงของเรามานะคะก็คือหม้อกระทะอะไรทุกอย่างเขามีหมดที่นี่เนาะJepp, vin och öl. Här ska det bli en trevlig kväll. Och Pum är experten på thai-maten. เดี๋ยวยังไงนะคะเดี๋ยวผมขอตัวไปสอนนักเรียนก่อนนะคะ
ส่วนอันนี้นะคะทุกคนคะอันนี้ก็คือชีทที่ผมจะแจกนักเรียนวันนี้นะคะนี่เป็นกลุ่มหรือว่าเป็นคลาสรูมหรือห้องเรียนของเราชื่อเม็ดบอยส์นะคะแล้วก็เรียนวันพุธที่27เมษายนของปีนี้นะคะแล้วก็คนที่เป็นหัวหน้านะคะก็คือฮันส์นะคะแล้วก็มีเอ็กซ์เพิร์ตเมร์วากันก็คือปุ้มนั่นเองนะคะนุจรินชาปูแอนเดอร์สันไทยแลนด์นะคะแล้วก็จะเป็นเมนูอาหารที่เราจะทำนะคะมีทั้งหมด5อย่างด้วยกันนะคะนั่นก็คือมีปอเปี๊ยะนะคะมีปอเปี๊ยะเนาะมีลาเตียนมีผัดไทยมีลาบหมูแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะนั่นก็คือข้าวเหนียวมะม่วง mango and sticky rice นะคะนี่นี่คือเมนูทั้งหมดที่เราจะทำกันนะคะแล้วก็ข้างในก็จะมี present นะคะว่าประเทศไทยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้างแล้วก็ปุ๋มมาจากไหนแล้วก็หัวหน้าห้องที่เขาเชิญปุ๋มมาเนี่ยเขาชอบประเทศไทยแล้วก็เขาได้ไปเที่ยวที่ไหนของประเทศไทยบ้างนะคะเขาก็จะมีเกริ่นในหัวข้อนะคะแล้วก็ในนี้นะคะก็จะมีรายการที่เราจะทำแล้วก็วิธีทำอาหารแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะคะก็จะบอกวิธีการทำอาหารแล้วก็มีอุปกรณ์หรือวัตถุดิบอะไรที่เราจะต้องใช้บ้างนะคะแล้วก็ใช้ประมาณเท่าไหร่นะคะนั่นก็คือเป็นรายการที่เราจะทำนะคะวอรุณราฟอร์มขอนแก่นด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีผัดไทยใช่ไหมคะมีผัดไทยเนาะมีผัดไทยแล้วก็อะไรเนี่ยอันเนี้ยก็คือลาเตียนนะคะลาเตียนที่เราจะทำเนาะมีผัดไทยเนาะแล้วก็มีลาบหมูนะคะแล้วก็เป็นสติ๊กกี้ไรซ์มีแมงโก้หรือว่าแมงโก้แอนด์สติ๊กกี้ไรซ์นั่นเองนะคะทุกคนนี่ก็ให้ไปด้วยเนาะดูความตั้งใจของนักเรียนนะคะทุกคนค่ะนี่กลุ่มนี้นะคะเขาจะวิทย์เลือกและกินค่ะค่ะอีเดนโพสต์ตั้งใจของนักเรียนค่ะกลุ่มนี้เขาจะทำลาเตียนนะคะทุกคนค่ะนี่คอเรียนโดยเฉพาะยอดเด็กคอเรียนโดนะมันนี่คันอันเวนดับบูดนะส่วนใดที่คันพออบส่วนใดนี่คันหาเรนนารูทนะขาลบแต่เลือกเนาะขาลบแต่เลือกพอดีเราภาษาเปียกูร์เลยพอพี่กูร์เลยกลุ่มนั้นทำปอกเปี๊ยะกลุ่มนี้ทำนี่เขาจะทำผัดไทยนะคะแล้วก็คนนี้เขาจะทำโอ้มิกเก้Är det mycket? Ja. Det är mindre. Det är mindre. Nej, den där är mindre. Halvstam. Ja, lite bara. Det är väl så här. Ska vi inte ge en stekpanna här lövrig? Alltså det går bra med stekpanna, men det är mindre så... ris? Ja, okay, mindre ris. Okej, jag förstår. Okej, okay. Emma. Så. Det går bra det här. Inga skärskador. Jättebra. Det ska vi ha. Är det någon som ska ha blått? Ja, det är koriander. Men du får inte använda så jättemycket för den då. Så det måste bli för love också där. Okej, så vi ska ha några stammar utav de där. Ska du ha stammar också? Ja, det ska vi ha. Det är för den likade kanal som du har frågat mig. Det är lite så, men jag kan använda det där. Förlåt.
Kolla här nu, man är finhackad. Får du göra det? Ja, kolla. Är det okej? Okay? Ja. Får du börja med köttfärsen och lite grann? Och det här är ingredienserna där. Ja. Bra! Filma inte om man dricker vin nu. Jo. Nej, nej. Det kan jag inte komma ut i publikum. Allt på nätet, det här försvinner inte. Allt ligger kvar jämt. Eller hur? Vilken otur. Det är bra. Vad skrattar du med då? Skål Andersson, va? Det blir bara 18 minuter. Jag tror på dig. Det där är helt rätt. Kan inte ta två för jag har Thomas också komma. Och så med Mats och Röjsel var med också. Vi tar det två, nu väntar vi bara Janne. Ja, ja. Nu kör vi igen. Nu kör vi igen. Kort, du, säger ni konken? Konken, ja. Inte konkael? Nej, konken. Konken. Mm. För man, det står ju konkael, men ni säger konken. Mm. Alltså, du ska veta det att jag har ett problem. Ja, det tror jag. Mats, så det, du kan brända med den grejen. För det? Och krido. Svart papper och så. Nej, jag har kryddat redan. Du har gjort. Och den? Nej, bara svart papper. Jag brukar få det. Vad bra! Så att det blir lite fint. Det vill vi ha. Det har jag Det här måste vara bra. Jag flyttar på. Det är bra det. Men det var snygg bit. Det där håller ihop bättre än den andra. Det är ingen fara. Nej. Vi kan prova att göra det. Och då är det ingen fara. Om du vill så fin så vi kan göra den i spillkorsan. Nej. Och sen är det legida. Jag tycker vi kör det här. Jag tycker det är bra. Kör tesilen. Men nu måste vi hänga där. Är där. Är det där då? Är det där mitt eller? Det är ditt. Nej, jag har inte hämtat. Ja, det är din. Vad har man hämtat nytt åt mig då? Det är din. Titta. Det var ju fan bra grej. Ja. Också på thai restaurang eller thai thai butik. Det var ju som doktorn sa det. Om det är fint inte. Ja. Så vi använder bara ägg. Det är okej. Okay bara ägg, only ägg. Ägg och salt. Sänd dig om och biffen. Ja, och titta här då. Hallå. Hej. Ja. Var det klart? När du ska göra så här så kan du spara med lite mer. Nu ser ska du olja lite först? Nej, det går bra så. Det gör det. Bättre. Mm.
Ja, men det är så jag nu är det klart att vi har så ja. Ja. Titta. Titta Bippen. Nej men titta. Vad fin du är. Perfekt. Bra. Tack för det. Ja. Det var det. Vad har du då? Gör oss som det blir fin så när vi lägger i den så det går bra. Kolla. Han är redan bra i. Det var rätt snyggt faktiskt. Var det här snyggt tycker du? Ja, det var bra. Ja, kanske måste vara snabbare i början. Alltså, ja, så, men du, jag får se på dig sen. Och lite salt. Så det där är sån här tapiok, det här buskmjölet. Ja. Visa! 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 Oj, oj, oj. Men du ska inte vara tunna trådar. Du hade alldeles för mycket. Ja, det var för mycket. Det var inget bra. Det var, vänta nu, är det pannkaka? Ska vi ha sylt till? Ja, det var svårare, jag trodde faktiskt. Ja, det går bra. Min var ju fin. Din var ju tumma. Nej, jag måste säga att det där var fin. Jag håller med att det var... Tänkte ni ska göra en paket inne. Men nu måste du vända på. Tror du det? Ja, absolut. Du ser en torr på översidan. Inte här. Ja, det är bra. Nej, det är för tjockt. Oj. Nu du kan vända. Ja, vänder. Titta vad fin. Kolla. Det här är fan perfekt. Oh. Titta. Bästa hit. Asian chef, you know. Det är bra det va? Det är bra. Nej, men vi får väl åka till Thailand allihop och gå in på en thai-restaurang. Ja, ja. Det skulle jag vilja göra. Och upp till Kong Kong. Ja, ja. Och så ska vi stå och jobba en kväll. Kina, men dit kommer vi aldrig komma. För jobba en kväll i Thailand. Ja. Ja, men det ska vara kul. Det ska vi göra. Uppe vid Mekongfloden. Ja, det är platsen där. Så det är jättefint då. Mm. Det är bara att beställa datum. Ja, alltså, det är du som är mest borta. Du är i Spanien igen på cyklar. Men vad fint, titta. Nej, det är inte fint. Jo, det är fint då. Så när man lägger i det så och göra som det. Ja, precis. Så. Vi kan fortsätta så det blir klar med den äggen. Ja, han har ju sagt ingenting. Nästan. Jag fick inte vara med i det, så jag var tvungen att åka där. Det var ju du som inte ville. Nej. Du har ju bestående styr. Du har ju dumma styr. Ja, men det var så jävla kallt. Kan göra snabba. Ja. Vad bra då. Titta. Fin då. Det är fint. Tack. Ja, jag kanske kan bli. ครั้ง แรก ของ หนุ่มๆ นะคะ ถือว่า ทำ ออก มา ได้ สวย แล้ว ก็ ครู ปลื้ม ใจ เลย ทีเดียว นะคะ ที่ ทำ ออก มา ได้ ประมาณ นี้ เก่ง มาก ๆ ค่ะ ตบ มือ ให้ เกียรติ เลย ค่ะมา ดู หนุ่มๆ ฝั่ง นี้ บ้าง นะคะ กำลัง ทำปอเปี๊ยะอยู่นะคะง่วนอยู่กับการห่อปอเปี๊ยะนะคะดูค่ะทําไปค่ะสวยงามเลยทีเดียวนะคะถือว่าฝีมือใช้ได้ในการห่อปอเปี๊ยะครั้งแรกของพวกเขาแล้วก็ทอดปอเปี๊ยะออกมาได้สวยแล้วก็รสชาติดีมากๆค่ะฟังดีครับอย่าเล่นเกียร์เลยเป็นบิลเลอร์บิลเลอร์อ้าวหลุดเอาไปทักคนเลยนะนี่คันเบอร์เฮ้ยลาดอัพนัสต้าคันเบอร์มาเพียร์ที่รันนาร์วะอ๋อก
Jag kan göra det. Mats, nu väntar vi. Ja, nu ska dra upp ett rispapper. Är det rubber eller vad är det? Nej, en. Va? En bara. En. Ja, som vanligt. Och det här får... De här köper också precis. Ja. Ja. Va? Vad nu kan vi se vad han gör här nu. Så. Det är en stor matkorg. Ja, det är det faktiskt. Det är jävla spännande. Hänsel, limma. Det är så limma man där. Du ligger före med den här kanten. Ja, men du måste ju vara med i matchen. Vad fan nu? Limma mig, please. Det kallas för teamwork alltså, man visslar till eller? Det skår den. Kom på scenen då. Jag ser härifrån. Ser du det? Ja, jag ser. Kolla här. Den är vacker. Ja, är det okej? Ja, det är helt okej. Du, jag tror att fortsätt med den där kanten. En till, kom igen. Kom igen. Okej, bättre kommunikation i Mats. Kommunikation i Mats. Jag gör det sådär. Maestro. Maestro Marcus. Du är det här. Nu måste du kunna göra det här. Ja. Så. Kan man få? Smakar bra? Ja, perfekt. It was very fine. Can you taste it? Yeah, we tasted it. Yeah, you want to have some? I'll get you a spoon, okay? Ska du göra det först? Limma nu. Du är limmar klart. Det är mitt i vägen här. Men jag vill se när det limmar. Ja, men du... Och limmar är hot enough for you, så... Du tror man kan förlimma. Nu kör vi det här. Lim. Kör lim på allt upp. Inte på allting här. Lyft den här mackan. Ja. Du är på Thailands största YouTube-kanal. Jag är fokuserad nu. Ja, jag ser det. Bara säg det. Men kolla, det som man köper på... Kom igen. Ta mackan, lyfter det. Men du glömde limma. Nej, han har det. Kom igen. Konsumtklister. Nu var det. Ursäkta. Gurkan, var det rant eller? Det är bra, tror du. Pad thai, okej? Jag tror vi slutar nu. Så. Jag tycker det är lite svamsigt runt i kring kanten. Ja, det är det. Men ska han ha det i grindan och inte på spisen? Ska du ha det också? Ja. Han ska hålla kör. Nu ska jag testa. Biffen här. Yeah. He's been supporting us the entire time. Yeah. The oldest man in town. This is first time that you have do it, eller? Yeah. For me, yeah. First time. Two time. Second time. The andra time. First with rice paper. Second time. Yeah. This is brilliant. Brilliant. Fantastic. Yeah. Beautiful. We have a lot of support from our coach, Thomas. Of course. Yes, do some small things, you know. Our patrons, I mean, Mats can follow our dreams. Yes. That would be good. Yeah, good working, my friend. Yes. Yeah. Ni är så duktiga. Very good. Ja. Very good. Dream team. Det är dina recept. Jättebra. Ja. It's your recipes. Det är dina recept. Super. Ah, ja, faktiskt. ก่อนนะคะ